Klockan är 17. Här blir det lokalradio. Ja, god afton. Här är Radio Örebro. Så var det på min tid. Det heter en serie program då människor berättar om hur det var förr. Och idag så ska Ingrid Gallon berätta om hur det var på kexfabriken i Örebro. Sen blir det finsk måndagsmagasin 17:30. Men först ska det bli länsnyheter. Marie Brånecke. Och det här är en del av innehållet. 100 miljoner kronor i landstingets spargris. Ja, det krävs för att klara nästa år utan skattehöjning. Odensbackens emballage anställer 7 personer trots att 60 varslades om uppsägning i mars. Olagligt, säger facket. Företagshälsovården i Örebro slås samman till en enhet istället som nu med 4 avdelningar.